Hämta. Hämta. Tack så mycket. Ta det. Hämta. Tack. Duktig du är. Tack. Tack så mycket. Duktig du är. Kan du ta den med? Hämta. Jag tar den. Ja, tack så mycket. Hämta. Hämta den. Ja, hämta den. Nej, tyst. Hämta, Hugo. Hämta. Hämta. Jag hämtar den. Jag hämtar den. Ja. Tack. Bra. Tack så mycket. Ja, vad duktig du är. Ja. Ja, hämta den. Ja, hämta den. Hämta. Åh, du är duktig pojk. Ja, vad duktig du är. Oj, du tappade jag den igen. Ja, tack. Ja, det är bra. Ja. Dåligt. Tack. Ja, det är bra. Vad är den då? Ja, kan du ta den? Åh, vad duktig du är. Tack.